Hallå på er allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Förlåt om det är väldigt ful vinkel och allt sånt där, men jag orkar inte hålla på med inställningar om så här ska det vara, så här. För jag är så taggad. Jag har fått hem ett paket från Partykungen. Och det här är ingen sponsrad video, så nej. Jag har fått hem ett paket därifrån för att jag ska göra en Halloween-vecka. Och den börjar den 16 oktober. Absolut, precis. Och jag tänkte visa vad jag har köpt, så att ni har tid på er att beställa saker ifall ni behöver beställa något så här Halloween-aktigt, typ latex, vax, I don't even know. Först fick jag med det här pappret. Alltså jag tänkte, när jag köpte det här, så tänkte jag typ en boa. Ja, okej, vi börjar. Vi börjar med en gravsten. För min jag haft i tidigare åren, den var gjort av samma material som den här. Men alltså, jag köpte den, la den på min säng. Sen så kom min lillebror och slängde sig på sängen, och där var den, så den gick av på mitten, så den har varit fastlimmad och sånt där. Så ja, det är därför jag köpte en ny, för jag slängde den som jag hade. Sen har jag köpt en sån här. Det här är en så här, vad heter de? Skäggstumsvamp. Alltså jag kan länka i beskrivningen en inköpslista till allt jag har köpt. Så kan ni liksom, då är det lättare för er att hitta, så kan ni klicka bort och klicka bort det som ni inte vill ha typ. Jag har köpt ett peruknät. En tegelsten. Vax. Så till tår och sånt här. I recommend, recommend. Kanske inte det, alltså jag har aldrig testat det här märket. Men japp. Sen har jag beställt hem röd ansiktsfärg, vit ansiktsfärg, svart ansiktsfärg. Jag har köpt två såna här. Det är två ansiktssvampar. Jag har köpt en latex, två latex. Alltså två latexar. Ifall den ena tar slut så har jag mer, så att jag slipper beställa hem mer och bla bla bla. Spindelnät. Alltid bra att ha spindelnät som webb. Yeah. En hemlig sak. Det här är liksom såna här latexsvampar typ, står det. Så här ser de ut. De är liksom så här och så kommer de så här. Sen har jag köpt den här. Det här är ett brush egg. Alltså, du sätter den liksom så här på två fingrar och så tar du en sminkborst och så rubbar du så att den liksom renas. För jag kände en sån här lär man ju behöva, för sminkborstar kommer ju bli smutsig under Halloween alltså. Jag har köpt fakeblod på tub. Sen spray, blodspray så att man kan spraya. Jag har köpt lite hudlim. Sen var det så här crap week sak. Så man fick en gratis sak. Och jag fick lite glitter på tub. Tack så jättemycket Partykungen. Ja, jag hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte heller att gå in på länken, jag länkar i beskrivningen för att komma till alla produkter, eller få alla produkter i din köpslista. Och glöm inte, den här videon är inte sponsrad på något sätt. Jag har försökt, men har inte gått så bra. Så ja, hörni, hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte kommentera, prenumerera. Klicka länken i beskrivningen för att komma till alla produkter och välja och vraka. Sen ses vi nästa fredag, och glöm inte heller Halloween-vecka den 16 oktober på min kanal. Yes. Puss, kram, hejdå!